i kapp Axel Norberg. Axel Norberg, Samuelsson på sida vid sida. Och jag undrar om inte Samuel från Älvsjö smiter förbi. Men Axel var här tidigare, går långt till sista kurvan. Nu är de sida vid sida, in mot mållinjen. Publiken är tokig. Ah, det ser ut som om Älvsjö tar det. Snyggt kört. En sista kvalrunda, det är pojkar 57 år på grinden. Edvard, Udo, Leo, Theo och My. Edvard Göransson på yttern. Anstiga från honom. My söker höjd inför kurvan. Edvard rundar. Hitta inte boss. Udo tror jag det var. Hej, hej Edvard, kom igen. Kom igen Edvard, hörs det från läktaren. Och det kan behövas, för det är två Älvsjöcyklister som är ute efter honom. Här kommer Udo, där har vi Edvard, här kommer My. Kom igen My. Och så har vi fin körning av Leo. Kom igen Leo! Kom igen Leo! Kom igen Leo! Kom igen! Det här hände ju förra året. Kom igen Edvard! Leo och Theo i kurva 3. Leo och Theo sida vid sida. Hej hej Edvard! Kom igen nu! Edvard Göransson försöker få musklerna att räcka hela vägen i mållinjen. För han vet att Udo och My är i kapp. Vilken sekund som helst! Snyggt kört! Kom igen Leo, kom igen Theo! Theo se upp, nu kommer Leo! Trampa, trampa! Häftig racing, tack så mycket! Pojkar och flickor, 8-9 år, tredje runda. På grinden, Max Söderberg, Sigge Andersson, Sigge Korpås, Elliot Englund, Hedda och Vide från Älvsjö. En grym start till Frölhojdar. Det är Sigge Andersson från Märsta på en sån free agent. Men han får besök. Ja, det är många som vill vara med här. Det här är ett ökigt tid. Nu är de tre som är uppe sida vid sida på första plats. Det är Märsta Sigge, det är Elliot från Älvsjö. Det är Max från Uppsala. Vide är en millimeter bakom. Kom igen Vide! Vi vill se fyra där uppe på första platsen. Sen är det Sigge och Hedda. Kom igen Sigge, kom igen Hedda. Vi ser nu Vide i kapp. Nu blir det fight ända in mot mål. Elliot har lite skapat sig utrymme där. Åh, hur är det strång? Ja. Det är svår körning på sista. Här kör de också pumpar. Alla är med. Det här kan ju bli ganska segt antar jag. Gabriel är längst fram. Timmen är bra. Aha. Kom igen, kom igen. Bra kört. Nu är Tim i kapp Gabbe. Tänk avgöra det här alldeles strax. Kom igen, kom igen! Hela vägen in till mål. Jag kör en stuva på konfekten, men om det är så här racing ser ut så här är det. Red Bull, papp, hur i helsike kan det locka 10 miljoner människor till TV-apparaten? Jag fattar ingenting alltså. Där, grym start på Jona. Hoppar coolt över första stora... Jag ska säga dubbel platå. Det är dubbel.
Honan andra sträckan. Jona längst fram. Grön hoj så vi ska se honom lätt. Och som vanligt Hampus Westberg är mer fin. Sebastian Jonsson är mer fin. Harry Fahlén är mer bra. Och sen är det supertajt. Heja heja. Det är Edvin och Hampus va. Kom igen Sebastian. Kämpa kämpa. Det verkar gå tungt i slutet på tredje. Nu är de alla samlade. Så kommer överens om att inte slå till innan rycket på fjärde. Hela vägen, ett bra. Sebastian får en bra start. Hampus får nästan exakt lika bra start. Från ytten Tommy så fick en exakt lika bra start som Hampus fick. Och faktiskt hade en lite bättre avslut på sträckan. Är nu i kamp Sebastian, som vanligt möts som i andra kurvan. Och det är här det slog nisser om racingen. Tommy Egervall, världens tajtaste andra kurva, går superhögt, sticker ner på innen. Leta fart och det räcker nästan för att komma i kamp och förbi Sebastian. Men kanske inte. Sebastian känner att jag tar hem det här. Dennis behåller i hjulet. Adrian har en grym start. Men det har även Axel och de var sida vid sida. Hoppade sida vid sida. Axel får lite mer fart. Men Adrian är med. Superbra. Det här kommer bli spännande. Vi kollar lite bakåt i fältet. Jag känner igen orange hjälmen. Det är Zacke Älvsjö. Vem har på tredje plats? 4-6-6. Maximilian Ingels. Helt svart och neonhjälm. Bra stil. Kom igen Stefan. Kom igen Zacke. Ni är i kapp dem alldeles strax. Adrian kollar bak, han hade tänkt sluta cykla. Men du ser att Maximilian var van. Då vill vi inte bakom så då får vi kämpa lite till i alla fall. Vad är otur. Kom igen Maximilian. Kom igen Zacke, kom igen Stefan. Vi fortsätter, pojkar 10-11 år, Ludvig Skål. De är iväg, tre stycken, Lovet ur andra långt fram, Julius Eklund, långt fram på ytten. Vad sa vi om de där orangea, schacktyntiga kläderna, det kanske är Melvin Lennström, Uppsala, hemma cyklist. Ska vi se. 2-5-2, Charlie Göransson Märsta har bra fart, Charlie är tillbaka. Det var Charlie som ledde allt, kraschade så att cykeln skrotades. Kom igen Charlie! Fin andra plats, den här är otroligt tajt. Heja Charlie! Nu har vi kaféar också! Vi har damer och herrar. Röpa Charlie! Det här händer grejer. Lovet ur andra var på i sista kurvan. En snygg hög block av Julius där, gör att Julius behåller tredje platsen. Snyggt kör! Åh, vad det är tajt i första där. Jesper har lyckats skaffa sig lite lucka. Supersnygg man, eller vad den? Bra hoppat upp där lite kort, men det där är snyggt. Andra plats, det är Stefan Nordin igen va? Rättade du då Viktor? Det är mycket möjligt att det är inte. Det är Isak Boma såklart. Trea Stefan Nordin, orange tröja. Melvin kör bra. Oskar kör bra. Kom igen Viktor, kom igen David! Viktor och David har egen fight där. Alldeles strax i kapp Melvin. Melvin fightas med Oskar i sista kurvan. Rättade du då Viktor? Kom igen! Bra stil, bra kör. Fortsätter i folket 13. Lomen till van. Här sticker de iväg, kanonstart! Alva, kanonstart Jackie, kanonstart Iris, kanonstart Simone, kanonstart Elvira. Alva går lite högt i banan. Tillåter Jackie få kontakt där, Iris går högt. Jackie är med bra.
Nu är det action här. Kolla tredje plats, sida vid sida. Simone och Ines, Simone smiter förbi. Gäller att söka höjd, åka runt och bromsa i kurvorna. Det är en stil som inte fungerar så bra. Kom igen Elvira! Kämpa på nu tjejer! Kämpa på! In mot mål, Alva Rubensson, Jackie Bjärren, Timone och Ines. Snyggt kört! Ska vi se, Tage Durander, Silver och Ranschel längst fram, tar med sig Love i turkoskjärn, sida vid sida, bag in bars. Han Tage slår i varandra, och på insidan är Rio och Zacharias Mark, trippel åtta. Zacharias och Love gör upp på andra platsen, Love har just nu. Zacharias har lärt sig vilken fart det handlar om. Tage har tagit starten, första andra sträckan i varje hit, Love har avgjort på tredje. Nu kanske det händer igen. Aktivitet att barerna inte kan vara slut i andra kurvan, tycker Tage. Love tycker det är ganska grymt. Tage går högt upp och stänger Love. Love på ännu mer fart. Livet är orättvist. Hur fan kan det vara tillåtet att dra hela vägen till mål och sen bli omkörd? Var är rättvisa i det, mina damer och herrar? Vi fortsätter. Jaha, här får vi inte veta något innan, men tydligen så samtliga cyklister har kommit där och kumprejt. Så det vi som publik nu gör är att kolla på pedalerna. Om vi ser någon trampa här, förutom Dorotea. Dorotea trampar som 17 nu. Då kommer vi rapportera det till SCF. Samtliga cyklister kommer bli av pedalerna för all er framtid. Kim hade i alla fall en tjock, fet andra sträckan. Pumpar sig upp förbi Ville. Ville gör sitt bästa, men det är 100% omöjligt att hänga med. När vi dubbelt tryck. Ett tryck på tredje och fjärde plats. Och Dorotea kämpar bra. Men gick inte riktigt och tar sig förbi dem i alla fall. Sista kvalrundan